Ja, kameran går. Helena Wiklund, delprojektledare i akademin. Vad är e-lärande? Det var en stor fråga som ska sammanfattas i 10 ord. Eller? E-lärande kan egentligen vara nästan vad som helst som är något sån här webbaserat. Man pratar ju gärna om 3 olika varianter: när undervisning, blended learning och heldistans. Och närundervisning så använder man ju bara digitala hjälpmedel som stöd i den undervisning man jobbar med. Blended learning så har man både det fysiska rummet och på nätet. Och heldistans då så får man försöka se till så att man har det helt och hållet på nätet. Sen hur man fyller det med innehåll, det innehållet kan ju vara precis vad som helst som skapar någon form av lärande. Ja, om man tar fram verktyg, metoder för e-lärande, vad ska man tänka på då? Ja, det första är väl kanske att man inte ska koncentrera sig helt och hållet på tekniken, utan tekniken ska komma i andra hand. Man ska bestämma sig för vad man är man vill göra som är bra, som lyfter lärandet. Och när man har kommit fram till vad man vill göra, då får man satsa på lite olika typer av teknik som stödjer det man har bestämt sig för. Alltså inte börja i andra änden. Börja med tekniken och sen anpassa lärandet och metodiken efter tekniken. Ja, kort svar. Framtiden för e-lärande, kommer att öka eller minska? Alltså framtiden är e-lärande. E-lärande eller M-lärande, mobillärande. Med hjälp av digitala hjälpmedel, om det då är telefoner eller datorer eller pekplattor eller vad man nu kommer att använda, så är lärandet på stor framgång inom alla former. Man måste anpassa sig efter den verkligheten helt enkelt. Ja, tack för det. Tack.